Shalom vänner, profetisk uppdatering 31 juli 2024. Och bakom mig ser ni en flygande tistelfjäril. Fantastiska, underbara skapelser som Gud har gjort. Fjärilarna. Vi tycker att det är färre än vanligt i år. Kanske beror på vädret och det regnandet som har varit. Men vi får njuta av dem som vi får upptäcka i naturen. I min förra profetiska uppdatering 26 juli tog jag upp nekromanti. Och det här får bli del 2 om nekromanti. Som sprids bland annat via organisationen Promise Keepers som jag tog upp då. Eller löfteshållarna på svenska. Jag ber om ursäkt för min felstavning i Promise. Det ska vara S och inte C. Så nu får jag rätta till det också. Nekromanti är spiritism. Det handlar om att försöka ta kontakt med de döda eller avlidna. Och det är vanligt inom shamanism. Och inom New Age som vi vet via medier. Nekromanti har spridits alltså genom Promise Keepers under minst 14 år. Och det är en organisation för män som förbinder sig vid 7 löften för att, skulle jag vilja säga, göra sig själva goda. Det leder ju naturligtvis till självrättfärdighet, lagiskhet och det är inte bibliskt. Och kanske är det därför som den organisationen ganska snabbt förlorade anhängare, men böckerna sprids och man har konferenser. Jag vill ta upp mer om detta eftersom det sprids också från andra håll in i kristenheten. Och jag tror att det är ganska uppenbart för alla som förstår detta att det finns kopplingar till helgondyrkan, Mariadyrkan, alltså avgudatillbedjan som också är spiritism. Katolska kyrkan använder framförallt apokryfiska böcker för sin irrlära om detta. De kanske säger vi tillber inte helgonen, vi ber dem om förbön. Men i praktiken är det tillbedjan. När man faller på knä inför en ikon som då föreställer ett helgon. Och det här är inte bibliskt, det här är ockult. Bibeln förbjuder all kontakt med de döda. Och vi ska läsa bibelorden igen sen, som jag tog upp förra gången. Och Gud gör ingen skillnad på om det är ogudaktiga eller troende avlidna. Det gäller alla som har avlidit från det här jordiska livet. Förbudet gäller alla. Om vi tar detta med ikoner förresten så blir ju detta en istället för att tillbe Jesus. Man gör sig en annan medlare, ett helgon så kallat då. Det blir alltså en antikrist istället för Kristus. Människan ersätter den plats som enbart tillhör Guds medlare, Jesus, Guds son. Som vi vet är hela romerska katolska kyrkan byggd på sand, en falsk lära om Petrus, en annan Jesus och ett annat evangelium som bygger på lögner om Maria. Den katolska Maria upphöjs som syndfri, medåterlöserska eller medfrälserska och himlens drottning. Himlens drottning är modergudinnan i hednisk religion. Och hon jämställs med sonen. Det är inte den bibliska Jesus. Och hans judiska mor Maria, utan det här är hednisk avgudatillbedjan med en kristen täckmantel. Men det är innehållet som avgör, inte ytan. Ordet nekromanti kommer från 2 grekiska ord, nekros som betyder död och manteia som betyder spådom. All spiritism öppnar för det ockulta.
och då New Age, som har trängt in i kristna sammanhang genom ekumenik och den så kallade karismatiska rörelsen NAR, Nyapostoliska reformationen, en reformation tillbaka till påven och Romkyrkan genom ekumenik. Man säger att förra reformationen, Luthers reformation, splittrade och den nyapostoliska reformationen enar. Det är vad de själva säger. I vilket fall, nekromanti eller spiritism påstår att de levande kommunicerar med de döda. För det mesta sker det genom ett medium eller andeguider. Det är alltså demoner. De tror att Gud är alla människors fader oavsett vad man tror. Det här är vad spiritismen säger. Alla är Guds barn oavsett tro. Och det påståendet leder ju då till nästa påstående, att alla människor är goda innerst inne. Mystikerna kallar det en gudagnista. Och genom evolutionen når de gudomlighet, för de är gudar eller blir gudar. Här har vi Manifest the Sons of God inom NAR och trosrörelsen. Den irrläran kommer från Romarbrevet 8:19 som man då har förvrängt. Det står: ty skapelsen väntar ivrigt på att Guds barn ska uppenbaras. I engelska och King James står det Guds söner ska uppenbaras. Och då säger NAR att man menar att de ska nå gudomlighet här i livet. Engelska som översätter söner är missvisande. Barn är helt rätt översatt. Här är svenska bibeln bättre översatt. För det syftar på äkta barn, alltså Guds barn, i grekiska grundtexten, till skillnad från oäkta. I den ockulta andligheten ingår evolution, en andlig evolution, där människors andar kommer till högre nivåer. Och det leder såklart till universalism. Alla blir frälsta, eller snarare då frälser sig själva. Det man menar här med Gud, man talar om Gud, det är enligt evolutionen att allt är Gud och Gud är i allt. Som en kosmisk kraft eller urkraft. Bibeln säger tvärtom, att alla är syndare och går förlorade utan frälsningen som bara finns i Jesus Kristus Messias. Gud har skapat alla, men Guds barn blir vi endast genom tro på Jesus Kristus, Guds son, som föddes som människa i det judiska folket i Israel. Att vara Guds barn innebär att vi har en relation, en levande tro på Jesus, Guds son. Annars är vi inte Guds barn. Vi är inte små gudar. Vi adopteras till Guds barn. Och det här står i 5 bibelord. Jag tar inte upp alla nu, men i grundtexten står det tydligt och klart att Gud adopterar oss till sina barn. Och Gud ser och behandlar oss sen som sina äkta barn genom tron på Jesus. Därför att vi får Guds liv inom oss. Den helige ande som bor i vår ande. Gud är skaparen, han är skild från sin skapelse samtidigt som han uppehåller allt, säger Bibeln. Varför jag särskilt tar upp detta är därför att inom NAR så kan man få höra predikas till exempel av Kenneth Copeland, som är en av de värsta villolärarna i vår tid. Säger hundar föder hundar. Jag kommer inte ihåg exakt vad det är han säger mer, men han tar sån här exempel i djurlivet. Hundar föder hundar. Katter föder kattungar. Vad föder Gud? Jo, gudar. Och det här är ju alltså helt fel. Det är ju nonsens. Utifrån det jag här sa innan då. Gud adopterar oss som sina barn. Gud är evig, vi är skapade. Det är en väldigt stor skillnad. Vi är skapade av stoft. Ju mer man läser om nekromanti och spiritism, desto mer känner man igen tankarna.
i den här tidens spridning av falska läror och New Age in i kristna sammanhang genom den så kallade karismatiska rörelsen NAR, trosrörelsen, herraväldesteologi, dominionism, liberal teologi, mysticism och katolicism. Hela den ekumeniska rörelsen eller hela den ekumeniska röran och alla kristna tv-kanaler verkar vara infiltrerade eftersom de inte håller rent hus från sådana här villoläror. Och det jag vill varna för framför allt här, det är kristna falska profeter och falska lärare som påstår då att de far till himlen upp och ner när de vill och att de möter avlidna bibliska personer. De kommenderar änglar och allt i skapelsen som om de tror att de är gudar. De påstår att Gud alltid talar och att de kanaliserar vad han säger. Detta pågår i Bethel Church i Kalifornien där Bill Johnson är pastor. Supernatural School of Ministry, om jag nu säger orden i rätt ordning. Och dit har många svenskar åkt för att ta del i dessa falska läror. En så kallad bibelskola. Och många är på det sättet grundlurare av onda andar och spårdomsandar. För deras egna personliga upplevelser ersätter Bibelns ord. Den som prövar utifrån Bibeln och är noga med vad Bibeln säger blir kallad religiös. Alltså vi som varnar för falska läror och falska lärare kallas religiösa. Ja, de får kalla oss vad de vill, vi bryr oss inte. För vi kommer inte att tiga ändå. Jag ska citera det Warren B. Smith skriver om New Age-boken After Death, utgiven år 1905 med tidigare namn Brev från Juli. Det här är alltså inget nytt, det har alltså funnits. Bara att det kommer med lite olika nya skepnader, men det är samma lögner, samma innehåll. Författaren William Stead, jag tror det uttalas så, Stead, bekände sig som kristen inom citation då och var involverad i spiritism. Han överlät sig till en ande vid namn Julia. Det är ju alltså en demon som utgav sig för att vara hans avlidna vän. Och jämför nu med vad NAR och hela den så kallade karismatiska rörelsen och den organiserade ekumeniken säger idag om en världsomfattande jätteväckelse. Han skriver: Julia delade Guds hemlighet från sina guider med Stead. Och det var att Gud är i alla, att det kommer ett andligt uppvaknande bland nationerna, att en världsomspännande väckelse närmar sig med stormsteg. Ni hörde vad källan var. Demoner, andeguider. Det här är New Age. Det här är nyandlighet, det här är ockult andlighet som Bibeln kallar mörker och kommer från Satan. Det finns inget gott där. Inom New Age vet vi att man talar om goda andar och onda andar. Det här är bara onda andar. Allt som är utanför bibelordet, det som Gud talar, det är mörker. Och jag citerar från då det Warren Smith skriver här om den här Julia. Och vad Julia påstås ha lärt ut av Jesus inom citation då, och hennes guider, alltså andeguider eller demoner, för över ett århundrade sedan om ett stort andligt uppvaknande bland nationerna liknar mycket vad som lärs ut av både New Age-ledare och många kyrkoledare idag. Att en stor världsomspännande väckelse närmar sig med stormsteg. New Age-källor hävdar att denna kommande väckelse så småningom kommer att leda till enhet, världsfred, bildandet av en ny världsreligion
och mänsklighetens frälsning och att allt kommer att grundas på den immanenta New Age-läran från Gud inom, Gud i alla och allt. Tyvärr inser de flesta kristna inte att denna obibliska Gud i allt-lära redan har kommit in i dagens kyrka genom bästsäljande kristna inom citation böcker och okunniga kyrkoledare. Slut citat. Det här är väldigt allvarligt och jag hoppas att ni lyssnade vad jag läste här nu och lyssna igen om du missar något. Det här är ockulta källor alltså. Och jämför nu detta med nar- och herraväldesteologi, dominionism, sju bergenläran, där man påstår då att en maktfullkomlig kyrka i ändens tid ska inta hela världen, ta över och synliggöra Guds rike genom en jätteväckelse. Det här skriver alltså Warren B. Smith. Och jag kommer inte ihåg jag kollade inte upp när det här kom ut, men det är ganska många år sedan. Han blev själv frälst och befriad ut ur det ockulta, djupt i New Age. Och det här som han skriver om, det är panteism och panenteism i en ockult världsbild. Citat från andra inom trosrörelsen bland annat. Din ande är Guds ande, alltså detsamma som Guds ande. Du är en ande som har en själ och bor i en kropp. Det här är gnosticism. Dina ord är skapande precis som Guds. Du har auktoritet att befalla änglar och allt i skapelsen. Det här är New Age. Det här är ockult andlighet. Det är andligt bedrägeri. Det finns inga löften heller om en världsomspännande väckelse i Bibeln, men det står om ett stort avfall. Och Bibeln beskriver ett sataniskt bedrägeri, globalt, världsomspännande. På 90-talet spreds en falsk väckelse från Toronto genom narpastorer. De uppmanade alla som deltog: sluta tänka, lägg bort din bibel och bara ta emot, berusa dig med anden. Men Guds ande berusar inte. Den heliga ande kommer med Guds närvaro som gör oss nyktra, vakna och klarsynta. I Toronto och senare i Lakeland med Todd Bentley sa narpastorerna att det var en blötläggning. Och nyss var en narpastor på Livets ord och Europakonferensen med samma orena ande som den som kallar sig Guds bartender Rodney Howard Brown, Bill Johnson och alla de andra. Bli full, skål, cheers, sa Cash Luna eller Luna. Samma orena andlighet som man applåderar på Livets ord. Och samma ockulta manifestationer. Visade sig inte så mycket där, men tillräckligt för att se vad det handlar om. Och Joakim Lundqvist kallar denne megakyrkopastor, mångmiljonär i dollar såklart, det är de alla, kallar han för en gudsman och en enkel man. Ja, och det är ju ganska avslöjande för vad Joakim Lundqvist själv är idag, för det är ju det avslöjar bara hans egen andliga mörker i så fall. Första Timotebrevet 4, vers 1. Men anden säger tydligt att i de sista tiderna kommer somliga att avfalla från tron och hålla sig till villoandar och till onda andars läror. Varför vill dessa självutnämnda apostlar att folk blir berusade med samma manifestationer som i den ockulta världen,
hinduism till exempel, kundalini. Och därför att de är bedragna och de bedrar andra. Av berusning blir man omtöcknad, man förlorar omdömet. Och andlig berusning gör att man inte längre kan förstå Bibeln rätt, om man nu någonsin har gjort det. Man förlorar all klarsyn och all urskiljning, om det har funnits någon innan. Man förbereds på det sättet att ta emot en falsk andutgjutelse, en falsk väckelse. Och jag kan tillägga att det som hände på Livets ord, även om inte jag orkar höra allt, det var ju inte ens en dålig predikan, det var ju bara pladder. Det var bara pladder och dumheter och töntiga skämt. För att man ska ta emot det här och tro att man är andlig. Men snälla någon, vakna. Vakna, säger jag bara. Och bland de här så finns det falska profeter som påstår att de får upp i himlen, alltså när de vill. Det är inte ovanligt inom NAR. Och att de möter avlidna personer i Bibeln. Detta försvarar de med att de är levande inför Gud. Ja, så säger Bibeln. Men hur kan man ens komma på idén att få kontakt med de döda eller avlidna när Bibeln så tydligt varnar för det? Och att det i själva verket är kontakt med demoner och onda andar. Och det de beskriver, vi minns säkert åt Bentley i Lakeland, det var ju rena ockulta upplevelser han gjorde som han beskrev. Exakt samma som inom New Age. När människor är djupt i det ockulta. Det är precis samma. Jag läste en del bibelord i förra uppdateringen och jag vill läsa dem igen här så att det står helt klart för oss att vi inte kan eller får ha kontakt eller kan ta kontakt med de döda, och det gäller alla avlidna, ogudaktiga lika väl som gudfruktiga. 3 Mosebok 19:31. Vänd er inte till andebesvärjare eller till spåmän, sök inte sådana så att ni blir orena genom dem. Jag är Herren, er Gud. Man blir alltså oren, andligt oren. För det handlar om orena andar och den orena andevärlden som man får kontakt med. 4 Mosebok 20, vers 6. Om någon vänder sig till andebesvärjare för att i trolös avfällighet hålla sig till dem, ska jag vända mitt ansikte mot honom och utrota honom ur hans folk. Ni skall helga er och vara heliga, ty jag är Herren, er Gud. Ni ska hålla mina bud och följa dem. Jag är Herren som helgar er. Jesaja 8, från vers 19. När de säger till er, fråga andebesvärjare och spåmän, de som viskar och mumlar, så svara, skall inte ett folk fråga sin Gud? Skall man fråga de döda till råds för de levande? Till Guds undervisning, till vittnesbördet. Om de inte talar enligt detta ord, finns ingen morgonrodnad för dem. Med andra ord, gå till Guds ord, sök i Guds ord, sök inte råd hos de döda, varken så kallade helgon eller ogudaktiga. Det är spiritism och avgudadyrkan, sataniskt mörker. Här får man kontakt med demoner som kallas andeguider i New Age. Det är samma. Och jag kan ju bara tillägga en gång att Bethel Church i Redding, Kalifornien, där Bill Johnson är pastor, hämtar direkt från New Age. Tekniker och metoder direkt från New Age, och de säger det själva. Annars, den som inte tror det kan läsa boken The Physics of Heaven, där Bill och Benny Johnson är medförfattare. Och Chris Vallotton är inblandad, allihopa. De har alltså vidöppna dörrar till det ockulta och till New Age. Jag kallar den kyrkan en New Age-kyrka. Men ni märker förstås att den här tråden går tillbaka till romerska katolska kyrkan. Det är en tillvänning till katolicism och SKR-ekumeniken. Sveriges kristna råd, som ofta är skäl att kalla Sveriges antikristna råd.
Det är ändetidens religiösa koloss eller religiösa system som kallas Skökan Babylon i Uppenbarelseboken, där alla religioner möts och blandas. För den icke-troende kan det ju låta fantastiskt fint och bra, men problemet är att det bygger på lögn. Jesus är enda vägen till Gud. Han säger själv: jag är vägen och sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Det finns bara en som kan förlåta våra synder. Det finns bara en frälsare för alla människor, och det är Jesus, Guds son. Och i den här stora kolossen, religiösa kolossen, där alla religioner blandas i synkretism, där finns inte Jesus med. Inte den sanne Jesus. Så det här skiljer alltså en skarp linje, en skarp tydlig skillnad mellan religionssynkretism där allt blandas som är mörker, och evangeliet, Guds evangelium, som är ljus, frälsning. Det är så det är. Och det är det vi predikar. Annars förnekar man Jesus som den han är. Och det är det valet som varje människa gör. Måste göra och har rätt att göra. Så det vi läser i Jesaja här, om de inte talar enligt Guds ord, då är det för att de är i totalt mörker. Och det finns inte ens en morgonrodnad för dem. Det finns inget ljus, finns inget hopp om de inte vänder om. King James Bibel på engelska säger: om de inte talar enligt detta ord är det för att det inte finns något ljus i dem. Så går vi till 5 Mosebok 18 från vers 10. Hos dig får inte någon finnas som låter sin son eller dotter gå genom eld eller befattar sig med spårdom, teckentydning, svartkonst eller häxeri. Ingen som utövar besvärjelsekonster, ingen andebesvärjare, ingen som bedriver trolldom och ingen som söker råd hos de döda. Necromancer på engelska, nekromanti eller spiritism är det. Vers 12. Ty avskyvärd för Herren är var och en som gör sådant, och för sådana vedervärdigheters skull fördriver Herren din Gud dem för dig. Alltså de folken som bodde i Kanans land som Gud gav till sitt folk. Du ska vara fullkomlig inför Herren din Gud. Ordet för andebesvärjare är på engelska familiar spirits, familjeandar, alltså kan syfta på avlidna familjemedlemmar. Att vara fullkomlig betyder inte att Gud kräver att vi ska vara perfekta, för det vet han att vi inte är och inte blir här på jorden. Nej, det betyder att vara helhjärtad för Herren, helhjärtad för Jesus. Vi vill tillhöra honom och lyda honom av hela hjärtat. Och då rensar vi ut allt sånt här orent och ber om rening, förlåtelse och beskydd. Vi vet att Satan är listig och han har spridit giftiga frön till människor som säger att det är helgonen, det avsomnade, som man ber om förbön och kontakt med. Inte till vem som helst. Så är det naturligtvis inte. För bibelordet talar om alla avlidna, som jag sa innan. Oavsett om det är troende eller icke troende. Ett bibelord som används felaktigt och som missbrukas för att stödja sån här nekromanti eller spiritism, kontakt med de döda, det är i Hebreerbrevet 12. I kapitel 11 så läser vi om trons hjältar. Vi brukar kalla kapitlet trons kapitel, eftersom det berättar om många troshjältar tillbaka i tiden i Bibeln. Och det avslutas med orden i vers 39. Och fast alla dessa hade fått vittnesbördet att de trodde, fick de inte det som var utlovat. Gud har förutbestämt något bättre för oss. Först tillsammans med oss ska de nå målet. Alltså det slutliga målet är ju inte när det jordiska livet tar slut, utan uppståndelsen från de döda vid Jesu återkomst.
Sen kommer då den här versen som man missbrukar. Den ger inget som helst godkännande att kontakta de döda. Det säger inte heller att de avlidna kan se oss eller vet något alls om vad som sker på jorden. Det säger Bibeln ingenting om. Men vi läser Hebreerbrevet 1 där. När vi alltså har en så stor sky av vittnen omkring oss, det syftar tillbaka på kapitel 11 med troshjältarna. En stor sky eller ett stort moln, alltså det är så många så det är som ett moln. Låt oss då lägga bort allt som tynger och särskilt synden som snärjer oss så hårt och löpa uthålligt i det lopp som vi har framför oss. Och bilden här i grundtexten, det är en idrottsarena och ett långt lopp som en bild på vårt liv, på vårt livslopp så att säga. En stor sky av vittnen, det är alltså en bildig beskrivning som ofta användes på den tiden för att beskriva många, så många att det är som ett moln. Eller de som satt högst upp på åskådarplatsen. I engelska bibeln, därför låt oss också, alltså som de gjorde, löpa vårt utsedda lopp med uthållighet. Orden i grundtexten här kan betyda åskådare på en idrottsarena, men själva meningen är att de var uthålliga och trogna vittnen för sanningen när de levde, och vi uppmanas att göra och vara detsamma som dem. Och här är frågan, kan de avlidna se oss? Och det finns olika uppfattningar, men jag tror inte att det är så. För himlen eller paradiset, som vi talar om när vi som troende och frälsta går hem till Gud, alltså när livet här tar slut. Det beskrivs ju att det är fullt av frid och vila och renhet och glädje. Och hur skulle det se ut om alla som är där då kan se oss och följa det som sker på jorden? Det skulle ju vara fullt av oro och bekymmer. De frälsta som avlidit har avslutat sitt jordiska lopp, bildligt talat. De har nått målet. De har gått in i friden. Vi läser i Jesaja 57, vers 1 och 2. Den rättfärdige går under, men ingen bryr sig om det. Fromma människor rycks bort, utan att någon inser att den rättfärdige tas bort för att slippa ondskan. Han går in i friden. Det som vandrar sin väg rakt fram kommer till vila på sina läger. Så det här visar alltså att, tycker jag i alla fall, att de som har gått före, de kan inte se oss. De har bara vila och frid. Det är inte helt tydligt precis var man är och hur det är, men vi vet att man går hem till Gud, stämmer, som vi brukar säga, när man tror på Jesus, man är frälst på nytt född. Och man går in i vilan. Synden beskrivs i brevet 12:1 att den tynger ned och snärjer hårt så att vi inte orkar löpa. Och det är intressant att många som har blivit frälsta, alltså på nytt födda, kommit till tro på Jesus, har upplevt konkret när de tog emot Jesus och hans frälsning och förlåtelse, det är som en tung börda släppte från deras inre eller från deras axlar. Det finns många sådana vittnesbörd och vi har vänner som har berättat det. Jag kommer ihåg på 90-talet en ung kvinna som berättade, hon kom från icke-kristet hem, hade ingen bakgrund med något kristet, men när hon fick höra evangeliet och tog emot Jesus, då sa hon, det var som att jag nästan lyfte på marken, för det var som en tung börda släppte från mitt inre. Hon kände sig lätt. Synden kan vara som en börda. Många som har upplevt det. Men vi ska lägga bort allt som tynger, står det. Och det kan också vara tunga bördor av bekymmer och oro som Jesus vill lyfta av och befria oss ifrån. Och jag tänker här också på hur viktigt det är att vi har rätt utrustning och inte försöker ta på oss någon annans utrustning eller vara någon annan. När David skulle strida mot Goliat, då blev han ju uppmanad och försökte ta på sig kung Sauls rustning.
Och det kanske var i all välmening såklart, men David kunde inte röra sig, för den var stor och tung och till ingen nytta. Inte ens för Saul, därför han vågade ju inte strida mot Goliat. Så David tog av sig och återgick till den utrustning som var hans och som han var tränad i när han var trogen Guds kallelse i det lilla. Som fåraherde, herde, sin slunga och släta stenar. Och många kristna är svaga för kända namn, det som ser stort och tungt ut. Men bakom den rustningen kanske man har en falsk apostel eller en falsk profet. Paulus har skrivit om avfallet innan här i texten, och det är antagligen det som han framförallt syftar på när det gäller synden i Hebreerbrevet 12:1. Då handlar det om allt som försöker locka oss att vika av från Guds väg och vika av på villovägar. Nästa vers talar om för oss hur vi ska orka att fortsätta på Guds väg med uthållighet, vem vi ska fästa blicken på, precis som de gjorde som har gått före. Och vi läser i vers 2: och låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare, som istället för den glädje som låg framför honom. Här tror jag att King James är bättre översatt än svenska folkbibeln faktiskt. Som för den glädje som låg framför honom utstod korsets lidande utan att bry sig om skammen, och som nu sitter på högra sidan om Guds tron. Och det finns andra verser som talar om att Jesus sitter på Faderns högra sida på Guds tron. Och när vi har blicken fäst på Jesus, då gör han också oss till, han helgar och formar oss till dem som han har skapat oss till. Han leder oss in i sin vilja och den plan och den utrustningen som han har gett var och en. Och det här är alltså det viktigaste, att vi har blicken fäst på Jesus. Blicken fäst på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. Det är han som föder på nytt, det är på honom vi tror. Och det står i Filipperbrevet att det han har påbörjat, det ska han också fullborda. Trons upphovsman och fullkomnare. Han ger oss tron och han slutför, bara vi håller oss till honom och aktar oss för sådana här avvikelser från Guds väg, bort från Guds väg, håller oss till honom. Och om vi skulle ha lurats bort, så får vi vända om och bekänna och få förlåtelse, tillbaka till Guds väg. Tillbaka in i Guds vilja, hans plan. Och när Jesus får vara Herre i våra liv, då kommer vi in i det som han har tänkt. Och vi får tjäna Gud med den utrustning som han har gett oss. Var och en. Tjäna varandra, då kommer vi rätt i livet. Nu avslutar jag där, och nu kommer här en video med någonting helt annat från Balagan med David Tall, som förklarar för oss vilka druserna är och deras religion. Det kan vara bra att känna till, det är intressant. Och detta är ju efter raketattacken som dödade minst 12 barn och skadade 29 i Mellanöstern, i Israel, i norra Israel, i Golan. Och det var ju drusiska barn detta, i en drusby eller drussamhälle. Fruktansvärt tragiskt, men det kan vara intressant att veta vad druserna tror och var de kommer ifrån. Information där. Så med allt detta så önskar jag er Guds välsignelse. Ha blicken fäst på Jesus. Sök honom. Sök hans vilja. Sök Guds vilja. Guds rättfärdighet i Jesus och hans rike först. Och shalom. There's no other way to say it. 12 innocent children
were murdered yesterday in a village called Majd al-Shams on the Golan Heights. And what I would like to do today is talk about what happened, talk about how this affects what's happening in Israel, and talk about how this affects what's happening in Lebanon and how all of this could affect what is happening in the Middle East. But let's start off from the beginning. The Hezbollah, a pro-Iranian proxy that has been fighting a half-on, half-off war with Israel for the last 9 months since the attack on October 7th, fired a Farak-1 rocket from southern Lebanon into the Druze village of Majd al-Shams that is on the northern edge of the Golan Heights. And I'm putting up a map here so you understand where we're talking about. The Golan Heights is the northern tip of Israel, and the village of Majd al-Shams is the most northern village in Israel. And what happened yesterday is that a 100-pound warhead landed in the middle of children playing soccer on a soccer field in Majd al-Shams. 11 children became victims, and many, many more were wounded and hurt. This is the most terrible atrocity since the October 7th attack. One of the interesting aspects of what's going on is the place that the attack took place. It is the village of Majd al-Shams on the corner of the Golan Heights. It's one of 5 Druze villages on the Golan Heights. And a couple of words about the Druze. A Muslim caliph living in Egypt at the time went into the occult and went into weird mysticism, then disappeared. A lot of people thought he was assassinated, but a group of his followers decided that his disappearance is him going up to heaven, and he will be kind of initiating the coming of the Messiah. And they created a new religion that is loosely based on Islam, but basically goes way off in a different direction from Islam. It's called the Druze religion, and the people that adhere to that are very, very closely connected. Their communities are closely connected. And the way I like to kind of put it together, if you want to understand what Druze is for Islam what Mormonism is for Christianity. It takes the basic ideas and goes in a very, very different direction. They were horribly persecuted by the Muslims down through the years, so that's why they actually created hilltop communities. They live in the mountains and away from the centers of population. They're very, very ritualistic. By the way, just like the Mormons, the upper areas of their religion are actually secretive. Not everybody knows, but they are very, very closely knit. And they have communities, Druze communities in Israel. If you've been in Israel on Mount Carmel, there's Druze villages. On the Golan Heights, which used to be Syria and is now Israel. Inside Syria, there's large Druze communities. And what's more important, inside Lebanon are large Druze communities. And they are all interconnected. They're intermarried, which means the Druze in Lebanon are family relatives of the Druze on the Golan Heights and the Jews in Israel. What makes this whole story very interesting is that the Jews are very loyal to the country where they live. And I've had Druze soldiers under my command, and I have been under the command of Druze commanders in the past. They serve with us, they live with us. The Druze on the Golan Heights, which Majd al-Shams is one of those villages, have an identity crisis because in the past, the Golan Heights belonged to Syria. So they were supposed to be loyal to Syria. Now the Golan Heights are in Israeli hands, and they're not as supportive of Israel as the Druze, let's say, on Mount Carmel next to Haifa. So that is the backdrop of this. But let's add on a piece. When the Hezbollah fired that rocket into the Druze village, I'm not sure that they were planning on what happened. They actually sparked off a spark, first of all in Israel, but also in Lebanon. Because a lot of the people in Lebanon, in fact, a lot of the supporters of the Lebanese government are Druze. There's a large Druze community. And the first thing that we heard is that although the Druze are usually supportive of Hezbollah and of Lebanon, this attack
actually pulled them away from Hezbollah. And actually, there have been threats in Lebanon against the Hezbollah in Lebanon. Theoretically, in the past, in the 80s, there was a civil war in Lebanon where the Druze were on one side and the Shiite Muslims were on the other side. A lot of people were afraid that this might spark off a civil war inside Lebanon because of the complexities of who got attacked and of the children that were killed. Israel has to retaliate, which means Iran has already put its neck out in support of the Hezbollah and said if Israel attacks the Hezbollah as a result of that, they were going to be attacking Iran. And actually, they've put the whole Middle East war going up in flames on this event. One of the interesting aspects of this event is that the Hezbollah, first of all, goes off and says, in this time, it wasn't us. We've fired more than 2,000 rockets over the next 9 months, but this rocket was not us. Nobody says. They never said where that rocket came from. And Israel has very, very concrete information about where the rocket came from and what that means. So that is the situation today. There's two interesting things that kind of connect to this. One, the Prime Minister of Israel was in the United States. And as you know, the past chapters of this podcast have been talking about what was going on in the United States, but Benjamin Netanyahu is back. The second is the reaction of hopefully presidential candidate Donald Trump, who said that under his watch, this would not have happened. So now the situation is this. Israel has to decide how to retaliate. The whole world is lining up against Israel saying, don't make a big retaliation, don't do this. And the Hezbollah is playing this double game, meaning we're not Lebanon, we're the Hezbollah. On the other side, we're in Lebanon. So don't attack Lebanon because that's not us. But if you attack us, you're attacking Lebanon. So there's this whole doublespeak that's going on that President Trump usually doesn't buy into. And the situation right now is how will Israel react to the most atrocious attack on Israeli soil since the October 7th attack. So that's the situation in Israel. And that's kind of how this is all coming out. What I need you to do is pray. Pray that our northern border in Lebanon, with Lebanon, will stabilize in somehow. Pray for wisdom of our leadership on deciding how to react to this, because you have to react. We can't allow our enemies to fire rockets into soccer fields and kind of get away with it. And pray for the whole situation in the Middle East right now.